Tjenare och hjärtligt välkomna som varit tillbaka då till dagens avsnitt härifrån Lillesmek. Ja, idag så ska jag faktiskt iväg på en liten roadtrip. Jag ska upp och hälsa på min båt, eller Nordevall tänker vi. Så upp och fylla på med panna med vatten och vi ska kolla lite hur det ser ut. Vi ska kolla bottenblåsning och vi ska kolla igenom den helt enkelt. Vi ska fylla den idag, sen ska vi elda lite. Sen ska jag nog smörja lite på maskin tror jag. Tyvärr så hade jag inte med mig mitt stativ på det. Men ja, det får gå så här nu. Huvudsaken är att ni får vara med på resan. Jag har precis lämnat mitt lilla hem och så drar jag här bara. Så att ja. Nej, det är rätt kul faktiskt att komma tillbaka till den lite. Man har saknat den båten, det har man gjort. Men det är synd att det inte är så många turer med den. Jag hade jättegärna väl haft lite mer turer. Men det krävs en hel del arbete innan den får ut och paddla faktiskt. Så är det. Den har ju sina skavanker. Så att säga. Ja, nej men jag har väl en timmes resväg dit upp. Och sen så ska jag bara låsa upp båten och så vidare. Så kommer det att bli lite vidare video där sen. Ja. Nu sitter man här i maskinrummet på Nordevall. Och så har jag precis tänt i pannan här. Och så har jag har fyllt på i pannan också. Så vi har en nivå här nu med vatten ungefär över hela. Men det var lite krångel. De hade haft ett litet läckage eller hade fruset här över vintern. Så de hade en kran som satt här. Och den var ju då frusen. Hade de plockat bort den. Men då hade jag ingen kran när jag kom. Så jag fick ju göra lite MacGyver här och få till det lite. Vi får ursäkta att det är så mörkt här inne, men det är mörkt i ett maskinrum. Så jag håller på och eldar upp lite. Så här är ju nivån. Förr när man tittade då skulle man öppna här och se vart vattnet var då. Så kan man även känna. Och den här går så jäkla trögt. Kan man känna på vattnet. Det börjar bli lite kissljummet faktiskt. Här borde det vara lite varmare. Är fräsigt eller vad? Ja. Så här såg min arbetsplats ut för. Nej, inte så här, men. Här stod man och manövrerade maskin. Här stod jag alltid. Sen höll jag de här 2 spakarna här. Så skötte man maskin. Då går då axeln ut rakt igenom här. Så att, ja. Och här öppnar man då för kondensorn. Och dränering, det står ju här, vattenkondensor. Kan man öka den för att ge mer då vakuum till maskin. Och här dränerar man själva slitskåpet eller själva dräneringskondensorn så att säga. Och här har vi då en cylinder som är 900 i slaglängd. Diametern på cylindern är 60. Och här har vi då en liten behållare. De här har jag faktiskt svarvat en gång i tiden. Utav mässing. Har jag svarvat. Det blev riktigt bra faktiskt. De lär ju hålla. Och det ligger då vegetabilisk olja i här. Så att han suger till sig den lite varje gång han går ner då. För att få lite en dimma då, utav att det smörjer. Precis som en 2-taktsmotor kan man säga. Och så har vi då en slidstången som går ner där. Och som lyfter och sänker sliden. Så då kan jag frigöra den. Och så kan jag då går den upp och ner så här. Och då flyttar vi då ångan från ovansida till undersida. Och det är just den här som är på krånglarna på maskin. Men då måste man plocka isär allt det här. Hela slitskåp. Och så måste man prima in den maskin också samtidigt.
Här sitter en lubrikator. Så den smörjer ju hela slidsystemet där. Så går det ett litet kopparrör både upp här och så går det in där och så smörjer det slidskåpet. Det här kallas också för en vakuumpump eller en luftpump kallar man det faktiskt. Men jag kallar det för vattenpump. Men det korrekta namnet är luftpump. En tvåstegspump helt enkelt. Och sen när han går ner så fyller han pumpen på ovansidan eller själva kolven. Och sen när han lyfter så pressar han ut vattnet då. Genom de här rören som går upp. Och de röda är de som går tillbaka till pannan. Och de blåa är då det som går ut genom skrovet. Börjar vi få upp lite temperatur, 20 grader. Och för att nå jättebra så vi ligger på runt 90-100 någonstans så det kokar bra. Men jag tänker köra maskin idag. För vi måste skruva isär den. Men det är ungefär en veckas arbete här och bara. För då måste man ha igång pannan hela tiden för att kunna köra maskin då. Det är då tillverkare på Motala verkstad. Sen enligt gamla ritningar då. Och gjutna faktiskt i Möltorp. Trämodellerna gjorde vi i Forsvik. Gjordes trämodellerna utav det gjut. Så det här har ju varit en gång i trä och sen har de gjutit detta då. Så det är gjut alltihop. Så här nere har jag jobbat i 5 år. Jag har stått där och hustat antal kubik med ved. Då lägger man ett vedstaffel. Jag brukar alltid använda den högen först. Och sen tar jag den högen då. Som en reserv. Alltid den. Tycker det är så smidigt. Ja. Nu stiger temperaturen och där är det tomt. Fortfarande kvar ungefär 1 kubik där ungefär i ved. Sen har jag faktiskt försökt att sopa lite men det är inte lätt här nere. Så jag bara ser om jag får lite tryck. Det är det enda jag letar efter nu. Och här har vi ett köl. Här nere står det alltså plastdunkar med vad heter det? Med barlast. Och så har vi då en rostfri tank som ligger där. Där ligger en rostfri tank. Och sen har vi en här under. Och där är då färskvattnet. Och det fylls på med hjälp av ett rör som är på, nu ska vi se här. Det röret tror jag. Ja, det är något rör i alla fall. Jag vet att det är ett rör som kommer uppifrån. Obviously. Och här är då en jättefin kaffekokare. Väldigt stor kaffekokare. Den kopplar man alltså på ångtrycket på. Och det går via de här rören ifrån pannan då. Så här har man gjort ett antal timmar. Det är väldigt magnifik den här pannan alltså. Det är lite stillstudier på hur det ser ut. Lika mycket hästkrafter som i en bubbla. 34 hästar. Med maskinerna. Men sen är det ju ett vridmoment på 5400 Newton ungefär. Den här som vi kallar för vevslängen som går hela vägen upp. Ända upp hit då. Och sen har vi en excentrisk överfall här. Och så går då axeln över då till andra sidan. Och så går det ut till våra skovelhjul. Alltså behöver ha lite omvårdnad. Sånt här vill jag ha bort. När jag jobbade på den så var han väldigt mycket finare. Vi putsade och vi la lite olja på här.
vegetabilisk olja la vi här på. Så att det liksom skulle hålla sig från rosten. Men det är ju så, det torkar ju det och så fort man liksom tar tag här så blir de rostiga. Nu börjar vi närma oss 50 grader. Jag sa upp 50 till. Men jag funderar på om jag skulle avbryta här nu. Och låta den bara få vila med de 50 graderna.